Ditt företag har inte råd med en osäker IT-miljö. Låt oss förklara varför. Kriminaliteten på nätet fortsätter öka i takt med samhällets digitala utveckling och tar ständigt nya former. Idag blir det allt vanligare att attackerna riktas mot små och medelstora företag som ofta har mindre resurser att prioritera IT-säkerhet. Många känner därför en maktlöshet samtidigt som IT-säkerhet kan upplevas som krångligt och dyrt. Men en attack där din kunddata blir stulen, dina system ligger nere och ditt varumärke skadas kan bli ännu dyrare. Så, vi ställde oss frågan, hur kan vi göra framtidens IT-säkerhet tillgänglig för alla? Svaret är IT-säkerhetspaketet Trygg från Bredband2. Trygg hjälper små och medelstora företag att skydda sig mot digitala attacker så att verksamheten kan flyta på som vanligt. Du får storföretagens heltäckande lösningar anpassade för alla verksamheter. Och genom att kombinera flera skyddslager får ditt företag ett säkert nätverk, säkra datorer och en säker IT-miljö. Med Trygg får du en prisvärd paketering som är enkel att komma igång med och varken kräver underhåll eller tekniska kunskaper. När ni vill ha flyt istället för oflyt helt enkelt. I vårt säkerhetspaket Trygg ingår flera olika skyddslager. Brandvägg, VPN, DNS-skydd och antivirus. Brandväggen är företagets första skyddslager och den separerar företagets egna nätverk från internet där hoten finns. Med VPN-tjänsten tunnlas din anslutning till företagets trygga nätverk och förhindrar kapade anslutningar. DNS-skyddet ger ditt företag ett extra skyddslager som stoppar nätfiskeattacker om användarna råkar klicka på nätfiskelänkar. Och antivirusprogrammet upptäcker och blockerar olika typer av skadeprogram innan det hinner skada företagets datorer. Tillsammans skyddar vi ditt företag i flera lager så att du kan fokusera på din verksamhet. Bredband2. För att alla har rätt till en trygg IT-miljö.